Och vinnaren är... tjejen med det underbara garvet, Anna-Karin Ahlqvist. Och vi ska få se hur det såg ut när Anna-Karin fick reda på att hon har fått priset. Hej allihopa! Det är en stor ära och heder för mig att få den här otroligt fina utmärkelsen att vara årets förebild inom parasporten. Vi har så otroligt många fina förebilder inom just den svenska parasporten. Och att jag då fick den här utmärkelsen är stort för mig. Så jag säger stort tack och fortsätt inspirera. Fortsätt idrotta.